Tjena, tjena! Välkommen tillbaka till kanalen. Har du inte varit här förut så Pontus heter jag och jag insåg nu att det är lite töntigt att gå runt i solbrillen när solen precis har gått ner. Så de skippar vi. Nu är det så här att nu har det gått en vecka sedan jag släpade hem den här. Jag har inte rört den, jag har tittat in i den har gjort, jag har filmat lite för er. Och vad beror det på då? Jo, jag har lite annat för mig. Det är mycket med båten och grejer nu. Det har inte blivit så mycket gjort på meka-fronten på hemmaplan så att säga. Men det kommer. Jag har kollat i alla fall. Huvudbromscylindern måste jag åtminstone byta. Och så lär jag nog se över bromsarna. Han rullar ju, men jag vet ju inte hur hjulcylindrarna ser ut. Sen så har vi ju som jag nämnde tidigare, rutan. Men skitsamma, nu ska vi inte fokusera på det där. Utan idag ska vi fokusera på om den här hinken startar faktiskt. Jag har laddat på ett batteri som jag haft i år och dag. Så jag hoppas att det har lite kräm i sig och vi ska titta om hur vätskorna ser ut igen. Vi startar väl där, så får vi se. Sen är det ju inte, eller vätskorna säger jag. Det är inga vätskor, det är bara oljan eftersom man är luftkyld. Så är det med det. Så att vi startar där, vi släpper fram den. Så här ser han ut, kraftpaketet. Och jag har ju inte ens testa att dra runt han på starten överhuvudtaget. Jag har provat att dra runt han för hand. Och det känns som att han har kompression i alla fall. Och han går ju runt, så att det är ju positivt. Vi kommer att prova om man nu har bränsle i sig. Och köra på det. För han gick ju 2016. Jag menar 2016. Det är ju inte så många år sedan. Som sagt. Vi ska kolla oljan. Han luktar inte illa i alla fall. Så att det får duga. Vill jag ge mig ett batteri också? Plusspor. Så. Smutt. Det där kommer ju förhoppningsvis att spara lite tid. Med kontaktbekymmer, tänker jag. Så. Så. Här har de ju lyckats korsa de här, men ja, det får väl vara så nu va. Så där. Det var ingen jättegnista som kom i alla fall. Så. Och då tänker jag så här. Först och främst så kanske vi kan ta en liten sniff. Han luktar inte allt för jävligt. Kanon heller, men han borde gå på det i alla fall. Vi får se nu då om man gör nå. Titta, vad en innebelysning som lyser. Kul. Går han runt på starten då? Ja, det gjorde han. Whoop, whoop. Undrar om vi har någon startgas. Annars kör vi lite bromsrengöring. Så får det bli. Vi ser ju om man tänder till i alla fall. Det är väl lite där som är. Som ni ser. På de här. Det är lika på 500 som står här bredvid. Den har jag varit hämtat nu. Då är det ju så här. Då är det tändningen på. Sen här nere har du choken till vänster. Och här till höger har du en vajer som löper direkt till solenoiden på startmotorn. Sådär. Så den här får man se till att han inte kärver, för då skrotar man startmotorn ganska fort. Vi ger en liten hutt här med. Så. Sådär kan vi göra. Nu ser vi om man tänder till. Njet. Ingenting. Då tror jag att vi tar och plockar av för det locket och kollar. Jag tror att där kanske skulle
Oj då. Ja, spetsarna har ju fastnat ihop dem också. Och rotorn. Har du sett vilken gullig rotor? Jag ska hämta en liten fil. Och med fil så menar jag... Så, den ska vi dit med sen. Så. Och så måste vi ha en liten fil till spetsarna. Här, lilla filen är riktigt gammal klenod. Den här har jag haft sedan urminnes tider. Så gammal är jag. Som man har grejer till urminnes tider. Så, äntligen. Vi testar igen. Stiftet på den här rackaren. Som sagt, här gäller det ju att inte tappa den. Då kan man hamna i fläktkåpan. Lite dumt till. Tro mig, jag testar. Så! Oj, nu har jag suttit ett tag dem du. Fast de såg fin ut i alla fall. NGK-are i alla fall. På ett startbatteri. Nej, ingen gnista alls. Och se om jag åker på en pärla nu. Ingenting alls. Kan jag passa på att tipsa om den här Lidl-lampan. Vilken jävla kanongrej. Kolla. Nu ska vi se. Där, titta, nu fick vi lite gnista här. Så. Det här såg ju inte ni nu. Ja, fick jag en liten pirr i kroppen här. Tror vi gör ren spetsarna lite till. Nu har vi gnista i alla fall. Så att det är alltid något. Så. Nej, hoppa dit nu då. Där.
Så. Tror vi att vi har någon kräm på den där nu? Nu kollar vi då. Nej. Jag lär släcka lampan här. Jag tror fan att det vi hade gnista. Jag tror faktiskt att vi fick gnista på den lilla rackaren. Nu då. Jävlar, såg ni? Det var en bra gnista. Däremot så slog det en liten gnista ifrån startmotorn också, så jag höll på att bränna näven. Men ja, vi muttrar tillbaka det här då. Jag är lite spänd faktiskt, det blir jävligt kul att se om man har gnista. Eller om man har gnista om man tänder. Nu får man ju tänka på att det är gammal soffa igen. Så. Okej, nu ger man en hutt. Får se om man baktänder så det bara sjunger om ett. Är ni med då? Nu är jag nervös. Fan, han startade, hörde ni? Fast han gick ju förmodligen på bromsrengöringen. Jag ser inte att det är något bränsle i slangen, men lite till så. Kanske. Får vi se om pumpen går. Skulle ju bara kunna göra så här också, hänger av bränsleslangen från eller till pumpen. Då ser vi. Det är tvärstumt, eller tvärstutt i tanken i alla fall. Vi tar tryckluften och blåser bakvägen. Jag tänker om det bara är att ha satt igen sig i slangen eller om det faktiskt är fullt i skit, men det vet jag inte. Det är helt stött i slangen. Jag tänker att vi ska göra ett litet test. Uppenbarligen så är det ju nåkall med tanken på den. Eller tanken med slangen åtminstone. Så att jag tänker att vi ska kolla om pumpen går. Efter om man suger några. Nej, det var nog dåligt det. Ja, vad ska vi konstatera av det här testet då? Jo, vi kan konstatera flera saker. Jo, vad fått man att tända? Det var ju steg ett, och det var ju bra. Han går ju uppenbarligen på startgas, eller ja, bromsrengöring. Pumpen han pumpar inte, förmodligen så är membranerna snustorpan eftersom han har stått så länge. Vad ska vi mer konstatera då? Jo, laddningslampan lyser, så jag måste mäta upp generatorn och kolla. Troligtvis är det ju kolorna, och som jag förklarade tidigare.
så sitter ju en kylfläkt här på insidan och den är väldigt tråkig att byta, så jag kommer förmodligen att försöka byta kolorna, om det nu är de som felar och inte någon kabelbrott, kommer jag försöka byta dem framifrån. Och vad har vi mer? Tanken, eller ur med tanken på han, för att det är totalt tvärstött i tanken. Det händer ingenting när jag blåser med tryckluften. Ja, hur som helst, som ni såg på thumbnailen så var ju det här, vi ska testa om han startar. Och det gjorde han ju faktiskt. Även om det finns krämpor på han. Jo, och huvudbromslinden ska vi som sagt se över också. Det är en klassiker på de här. Jag vet inte hur många sådana huvudbromslindrar jag har bytt på gamla Fiat. Det går ju att packa om man vill, men det är inte värt det, för de kostar ingenting i alla fall. Hur som helst så, det var allt det här för den här videon. Den vart inte längre än så här. Men jag hoppas att ni tyckte att det var lite roligt i alla fall. Och prenumerera runt på kanalen. Se till att göra det. Tryck på tummen upp också på videon. Det uppskattas. Och det var väl allt för mig och fjanten. Så är det med det. Vi hörs. Hej.